Jag tänkte vi skulle ta en första koll på Sauconys uppdaterade Triumph i version 21. Triumph har ju sedan den kom varit Sauconys toppmodell bland de väldämpade distansskorna. Just den där sköna, mjuka känslan när man springer långa distanspass. Jag tror inte man kommer bli besviken på version 21. Ovandelen på den här känns väldigt lyxig. Man har använt en så kallad knitted, alltså en stickad ovandel. Och man kan känna lite på den så här, så känns den lite lätt elastisk. Känns väldigt lyxig och insidan är ganska slät. Så det, jag tycker de har fått en bra kombination. Ibland när det blir såna här stickade ovandelar kan det bli nästan lite för elastiskt. Men den här håller just att de har en slät och liksom lite, vad ska jag säga, annan typ av väv på insidan. Och den här stickade ovandelen blir en väldigt bra kombination. Sitter bra över foten. Annars en stabil hälkappa. Sitter bra runt foten vid första känslan tycker jag. Normal plös, vanlig snörning. Innersulan, väldämpad just med PowerUn Plus, alltså Sauconys toppmaterial på dämpning. Så man känner direkt när man kliver i att den känns lite mjuk mot foten och ger den där lilla extra sköna dämpningen. Sen om vi kommer till mellansulan, här har man lagt på faktiskt 2 mm i hälen och framfoten. Så man har 37 mm i stack height mot 35 på den förra. Sen är det en ganska lätt skovägg, bara 277 gram. Annars kan man ju tänka sig att en distanssko med mycket dämpning blir ganska klumpig, men det här känns väldigt lätt. Man har ändrat lite designen bak till också, just kanske mer kosmetiskt än att det är någon funktion. En tunn, smidig yttersula. Jag tror man har tunnat yttersulan lite för att man har lagt på lite mer material på mellansula. Men bra, fint grepp. Jag tänkte själv hoppa på löpbandet och se vad det blir för testvärde i den här skon. Då kör vi då, Jörgen. Ja, det ska bli sköj. Han är gött att springa lite. Ja, jag kör upp här i, kör väl i 12, 5 minuter. 5 minuters fart. Ja, alldeles bra. Ska vi se, där har vi det. Det där, Jörgen. Ja. Riktigt bra. Hur kändes det? Ja, det var förvånansvärt lätt och smidig. Och jag tror första känslan är ju ganska mjuk. Men när jag springer i den känns det som liksom det är bra respons i den. Ja. Trots att den är mjuk. Så jag är positivt överraskad. Det är första gången jag testar Triumph på länge. Liksom. Det är ju jättekul. Ja. Det var roligt. Så passformen. Ja. Ja, lite bredare, och det är väl därför jag gillar den. För jag behöver lite bredd över framfoten. Ja, just det. Den här nya, vad ska jag säga, stickade ovandelen känns nästan lite elastisk när man tar i den. Ja. Och den formar sig och sitter ändå ganska fast på foten. Ibland när de gör så här stickade ovandelar som är lite stretchiga kan man ju tycka nästan att de blir lite ostabila. Men den här var ändå fast. Jättebra. Så ja. Väldigt positiv första känsla. Kul. Svinbra. Och det ser ju bra ut också. Du ser att du är van att springa. Ja, absolut. Okay. Vad bra. Verkligen. Vad bra. Så vi har ju baserat, eller i det här systemet då, så har vi tre olika parametrar som mäts av först. Ja. Så det är den gröna, den blå och sen gula. Precis. Om vi börjar till vänster där, den gröna där, den visar ju själva energiåtergivningen. Så det är ju mycket... Hur mycket spänst det har i kroppen kan man säga. Ja, just det. Hur mycket energi det lyckas. Det påverkas lite av fart också när man springer. Ja, precis. Snabbare då. Nej, men så är det. Ja. Det är ju en mätning av den hastigheten du sprang nu då. Ja, just det. Som 12 km i timmen eller 5 minuter per kilometer. Ja. Och själva skalan där, på de här parametrarna, den går ju från 0 till 10. Ja. 5 är ju någon form av, man kan säga medelvärde eller genomsnitt såklart. Ja. Så allting runt 5 eller över 5 är en väldigt bra mätning. Ja. Så du har 6,48 i energiåtgivning, så det är väldigt bra spänst det har. Ja. Väldigt bra tryck i kroppen. Ja. Det går ju direkt att koppla ihop med den här blåa parametern där. Att har man mycket tryck så blir det också en liten stöt som blir när du landar. Så, ja. Så det blir också lite stötigt, lite hårdare löpning kan man säga. Ja, precis. Lite... Så de två går ju hand i hand. Så har man mycket energiåtgivning
en högre siffra där, då blir det också lägre på just den blå. På, ja, precis. Man mäter underlaget helt enkelt. Ja, precis. Exakt. Sätta i hälen lite mer, smyga lite mer så får jag lite högre där. Precis, mm. Precis. Ja. Och sen den gula parametern längst till höger där, den visar hur konsekvent du är i löpstilen. Ja, just det. Hur jämnt ditt steg är och ja. Om det är repetitivt. Men det här ser ju väldigt bra ut, det gör det ju. Ja, nej, det kändes ju väldigt bekväm. Det här är ju en sko jag skulle säga att, långa distanspass absolut. Det är kanske första grejen jag skulle ta den här till. Men jag måste ju säga, jag förvånar mig just, den är så pass lätt och smidig. Så självklart har man inte tänkt springa en snabb pass men ändå vill köra på lite så, så går det, det funkar den också. Suveränt. Ja. En liten mix-sko liksom. Ja. Det är perfekt. Ja.